Hej och hallå, Sari här. Nu är jag ute i Gånghäster och det är dagen innan det ska vara en pysselträff här i en fantastiskt fin lokal. Och ni ser att det är höst ute, det är fint väder och ett fantastiskt ljus. Och när Therese Lidén som stod här borta visade mig någonting så tänkte jag, då är det ett perfekt tillfälle att faktiskt belysa de här stämplarna. Vi kanske ska gå till det bordet så kan du lägga den där så kan du prata lite ledigt. Mm. För Therese Lidén har alltså designat egna stämplar som säljs via pysselskafferiet. Och då kanske Therese då kan säga någonting om de här goda fina stämplarna och liksom tanken med dem ifall någon undrar lite om vad det är för någonting och sådär. Ja, dels så har vi lite julstämplar. Jag har saknat till exempel texter från kända julsånger, sånt som vi alla har sjungit i våra barndoms, det finns i våra barndomsminnen. Jag har också saknat någon svensk julgran med ord. Det finns ju massor med snygga amerikanska, men de svenska har uteblivit, så jag tänkte då gör jag mina egna, så får det bli. Ja, det är en bra tanke. Och även här, jul, jul, strålande jul. Den har vi väl alla sjungit på en julavslutning i skolan, va? Och innan du bläddrar, passa på att titta på bakgrunden här. För här får man ganska så bra idé på vad man skulle kunna tänkas göra med ett enkelt kort. Med lite stämpling och så vidare. Sen har vi då de mindre texterna. Lite julhälsningar, julmys, julefrid. God jul. God jul. Jag har så att man kan kombinera ihop. Antingen köpa bara god jul eller köpa och gott nytt år, så man kan bygga ihop den själv. För det är inte alltid att den layouten som finns på en stämpel passar just mig och mitt kort. Sant. Så där kan man bygga ihop sina egna. Och det som är kul också med det är att man kan faktiskt stämpla dem i olika färger. Ja. Och det kan man göra genom att stämplarna är separata, så det är mycket enklare. Precis. Sen tycker jag den här är väldigt häftig. Öppnas tidigast 24 december. En sån här retningsstämpel kan man säga. Och så finns den får ej öppnas före 24 december. Just det. De oftast står de på engelska och då heter det 25. Ja visst, gör det. Men öppnar inte våra julklappar då. Och dessutom, den här är check också. Just det här att man kan ha det till julklapparna. Att man kan göra snygga fina etiketter till julklapparna. Precis. Sen går vi över på lite allmänna texter. Gladpost är någonting som finns i scrapbooking-världen. När man skickar brev till varandra så står det happy mail på en del stämplar. Men jag ville ha en svensk såklart. Mm. Så gladpost blev det. Yep. Lyckans fjäril sätter sig på den som har tid att vänta. Vart du än går, gå med hela ditt hjärta. Den tycker jag så mycket om. Alltså det är en sån snygg layout på den som man undrar. Och det här är ju Stinas favoritord, förutom värdefull, är ju så älskad från första stund, så den var jag ju bara tvungen att göra. Och jag kan väl tänka mig att den är perfekt för just barn som har fötts. Ja. Och sen lite visdomsord. Det här kan vi väl alla behöva ha ibland. Inne på den där och kom ihåg gårdagen och så vidare. Och så vänta inte på det perfekta ögonblicket. Ta detta ögonblick och gör det perfekt. Mm. Det är sånt som jag skulle vilja få på ett kort i alla fall. Absolut. En bra påminnelse där tycker jag. Här har vi lite hälsningar. Hösthälsningar, varma hälsningar. Två olika sorters hösthälsningar. Mm. Jag tycker det är kul när man blandar typsnitt. Absolut. Lite krya på dig, ta hand om dig vännen. Och sen här kan du förklara lite grann. Varför är det två om olika färger? Om vi tittar på den här, det här. Mm. Hallå. Och så finns det en hallå här nere också. Ja, de är lite olika storlekar. De går att kombinera med ville bara säga. Hallå till exempel. Eller så ville bara säga jag saknar dig. Precis. Så att man kan kombinera dem. Ja. Och därför har jag gjort så här små stämplar. Ja, det är väldigt snyggt. Här har vi lite lycka och tack. Ta allt ut lyckan i förskott och så vidare där. Mm. Och tack i olika storlekar. Mm. Och lycka till i tre olika format också. Dels olika storlekar men också ett rakt lycka till. Det är käckt. Och det är rätt käckt kan jag tänka mig. Om man skulle stämpla de här, några av dem i en svagare färg. Och sen har man precis en av dem så i en stark färg. Så det blir en bakgrund och så har man en focal point så att säga. Yep. Sen har vi då de här kompletteringsorden. Och då har jag stämplat själva det stora ordet i en lite svagare färg så att man ska förstå hur man ska använda de här. Mm. Önska dig lycka till eller stort tack, stort grattis. Just det. Tack för hjälpen och tack för att du finns. Du kommer sakna oss, den är rolig. Ja, det är en lite roligare twist på vi kommer sakna dig. Absolut. Man har ju olika jargong på olika arbetsplatser. Absolut. Och det sista arket är grattis.
grattis och grattiskramar och sådär. Två det... olika storlekar på grattis. En stor text och grattis med ett annat format också. Mm. Snyggt, snyggt, snyggt. Tackar, tackar. Då hoppas vi att detta säljer som smör i solsken, säger det de, va? Hoppas jag med. Och ni kommer hitta dem hos Pysselskafferiet, om inte via webbshoppen så förmodligen den här Facebookgruppen, ja, antar jag. Ja, antingen Facebookgruppen eller så drar man ett mejl till Pysselskafferiet. Ja, och nu har ni sett lite grann. Pausa, skriv upp numret och sen kontakta för säkrare information. Så de finns i en sån här härlig perm. Och ta gärna ett besök ut till Gånghäster. Det är ganska mysigt här ute. Stanna till, ta in på hotell eller var som helst. Gör livet lite roligare. Jag avslutar med lite sådana här scenbilder utifrån ett soligt, lite småkrispigt, höstigt Gånghäster. Tack för mig.